Ja, hej, då är vi direkt inne från Kragerö och vi kan nu rapportera att klimatkrisen har slått till för fullt här. Nu ser vi alltså detta som IPCC har mest och allvarligt om att det ska bli extremvärld. Det har vi nu fått här i Kragerö. Nu regnar och pröser det ner. Och detta är väl något av det mest extrema jag har upplevt i hela mitt liv, till trots för att jag är från Andenäs. Så de som känner den klassen vet ju vad det vill säga att vara utsatt för extremvärd och händelser. Och det de har där uppe kanske måler sig mot det extrema tillstånden vi har här nere för tiden. Så man ser det är pöser ner detta extremt uvärre, och mens vi står här och snackar så blir det bara värre och värre, mer och mer extremt. Så jag antar vi kvart ögonblick nu så har vi en flomkatastrof på gång, och då må vi börja söka efter savnade personer och berge materiella skadan så att det inte går lukt till helvete med hela planeten. För det är ju det som du kan se, det är i färd med att gå på luft och med hela planeten vår på grund av detta extremvärde som vi har här. Så ja, som kan det alltså bli när de extrema kräftene släpper fram. Och men där är väl märkligt nog lite blå skya här borta. Men det visar ju bara hur extremt det kan vara. Alltså att det regnar från klar himmel. Så extremt är det blir. Okej, det var allt för denna gång. Hvis vi överlever flommen så vill vi komma tillbaka med en ny reportage.